Så du vet inte om att Krutov och Larionov har spelat här i Brunflo? Jo, det har jag för mig. Jag har hört talas om. Och det är inte omöjligt att de har sett Janne Schaffer live. Thomas Ros på hela jävla sidan fram på sin egen tidning. Jag vill ha slipat och så vände ni bara på skridskorna. Sa att det var slipat och ljög. Har du gjort det någon? Ja. Om det inte är så att det är nästan ett friläge, då kan du hålla in båsen lite. Ja, lite grann. Tja, Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Och den här gången blir det återigen hockey för hela slanten. Det har varit magiskt att hälsa på SHL-klubbarna. Men i år lämnar jag stjärnglansen i Sveriges högsta liga. Och ger mig ut i det hockey-Sverige jag gillar mest. Där glamouren lyser med sin frånvaro. Men kärleken till världens bästa sport är som störst. Jag ska ner till gräsrötterna och träffa de riktiga hockeyhjältarna. Och samtidigt ta mig an 10 olika uppdrag i 10 hallar. Och så ska jag komma back också. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Ska du gå på någon match nu närmast eller? Ja, det ska jag väl göra så småningom. Men du sitter ju alltid med styrelsen och kollar fighten. Ja, ibland, ja. Det är när du ska göra de små förändringar. Ja, just det. Du och Karl och grabbar sitter där. Ja, jag ser nog även efter att kolla. Sitter du i gräddhyllan? Sitter inte där längre. Var sitter du nu när du går då? Det är vid sargen. Ja, just det, där nere. Jag har fått plats där, Johan. Då kan du också skälla på spelarna närmare. Då är du närmare till... Jag har specialplats. Och så ska jag ju till Brunflo, Norrland. Ja. Kolla på lite snö. Var journalist. Jag ska vara liksom lite Janne Bengtsson-style. Jag ska dit och undersöka lite om dina gamla poler, Larionov och Krutov. Ja, gör det. Vilka hade vi där? Det kan du bättre med. Krutov, Larionov och Fettis och Kassaton och Petro var det. Helvete vad du kunde. Man matade upp dem. Snacka om och... Ja, men sånt där vet jag. Det är bara frågan vad fan de gjorde i Brunflo. Ja, det undrar jag med. Det ska vi ta reda på. Det är därför jag ska upp. Ja, men vi får ta reda på det då. Jag ska ta reda på det, lovar jag. Ja, gör det. Varför de spelade just där. Ja, gör det. Och sen när jag fått reda på det, då kommer jag ta tag i resten av femman. Ja, gör det. Och vilka var de andra nu då? Fettis och Kassaton och Petrov. Just det. Vi hörs. Brunflo. Brunflo IK bildades 1975. Och Klanghallen har varit föreningens hem sedan 1991. Som högst har man legat i Hockeyettan. Men nu för tiden är det Hockeytvåan som gäller. Två spelare med Brunflo som moderklubb är nuvarande Björklövenbacken Carl Johansson och min gamla kedjekamrat i Djurgården, Marcus Kristoffersson. Men mer välkända spelare än så har dragit på sig Brunflo-tröjan. Vladimir Krutov och Igor Larionov, två av världens bästa spelare genom tiderna, har båda representerat Brunflo. Varför det? Det ska jag ta reda på. Penna, block och kamera redo. Här ska grävas efter sanningen. Som ni vet ska jag vara journalist idag och undersöka massa roliga grejer. Jag har ju många journalistförebilder. Lennart Hyland, Ingvar Oldsberg, Clark Kent, Thomas Ros. Listan kan göras lång. Men det de saknar nu tycker jag, de här som skriver just nu, Wennerholm, Niva, Simon Bank. Visst, de har en vass penna men de har inte hela paketet. De klär sig inte som en journalist ska klä sig. Så jag har fått fria händer faktiskt från produktionen att ta fram min hur en journalist ska se ut. Och det är faktiskt så här.
Ingen iPad, ingenting. Old fashion. Skriv ner det man ser. Ta en bild. Svårare så är det inte. Jag vill ju såklart veta varför. Vad fan gjorde Kruter och Larionov i lilla Brunflo? De kan spela i hela världen och välja Brunflo. Så jag ska gå ner och kolla med lokalbefolkningen lite. Om de vet något. Här är en herre. Min herre. Ursäkta mig. Min herre. Kollar du mycket på hockey? Ja då. Krutov Larionov har ju lirat här. Ja. Vet du varför spelade de ens här? Ingen aning. Jag törs inte svara på det. Nej, inte jag heller. Det jag håller på att undersöka. Var du såg någon av de matcherna? Eller? En match för Krutov såg jag. Ja. Var han överlägsen? Ja, det var väl på slutet i tampen när han spelade. Ja. Får ta en bild bara. Det är till Hembygdgårdens tidning. Okej. Där. Perfekt. Tack så mycket. Tack. Inte så bra första match. Nu är jag i början av min journalistkarriär. Jag glömde till exempel att till tidningen att ta vad han hette, den här herren. Herre med hatt. Det är inte så svårt att ta reda på vad han hette. Herre med mössa. Ja, nu ska Janne Schaffer hit igen. Det är Janne Schaffer som ska hit igen, va? Ja. Han har varit här ett par gånger nu. Han det? Okej. Okay. Jag vet inte. Har han det? Jag frågar dig. Ja, det har säkert varit. Jag tror han var mycket i Jämtland. Ja, okej. Okay. Han ska till... Jag jobbar i Oviken, så jag bokar innan där då. Aha, okej. Okay. Och så ska han till Brinkebola dagen efter. Ja, då kan man få en dubbel om man har lite tur. Ja. Men du, kollar du mycket hockey? Nej, ingenting. Ingenting, så du vet inte om att Krutov och Larionov har spelat här i Brunflo? Jo, det har jag för mig hört talas om. Ja, vi gör ett litet program. Vi undersöker varför de just spelade här. Ja, ja. Och det är inte omöjligt att de har sett Janne Schaffer live. Nej, det är inte omöjligt. Han kan ha lirat här samtidigt. Ja. Det är sånt där som är intressant. Det där måste jag faktiskt skriva upp. Ja. Får jag ta en bild? Absolut. Jag ser kanske inte så bra ut. Ja, men det är jag. Okej. Det är bara till Hembygdsgårdens tidningen. Ja, okej. Okay. Så ska jag... Du kör analogt alltså? Sådär, ja, men jag kör allt analogt. Ja. Jag gillar inte jävla iPad och sådär. Nej, inget sånt skit. Sådär, Krutov. Så. Ja, men tack så mycket. Kul. Fortsätt jobba. Tack. Ja, nu glömde jag att ta namn igen. Det är inte lätt. Alltså, med den här korta utbildningen som jag har fått mellan Stockholm och Brunflo. Den journalistutbildningen var ju intensiv kan man säga. Så missar några små grejer. Men en grej, intressant grej är att Krut och Kanna sett Janne Schaffer spela här i någon av byarna i närheten. Men det roliga var att han inte ens kollar på hockey och ändå vet, precis som alla här, att Krut och Larionov har spelat här. Men ingen vet vad fan de gjorde här egentligen. Vi fortsätter. Tittar du mycket på ishockey? Nej, inte nu. Du såg i alla fall när Krut och Larionov var här? Ja. Så han avslutade här. Ja, såg du någon match med honom? Jag såg aldrig någon match. Det är det här med de här journalisterna som sitter och avbryter, de som sitter liksom vid sina fina fikarum och framför sina datorer. Sånt här, de kommer aldrig in på köttet liksom som jag. Jag är nere i gräsrötterna även i journalistbranschen och gör hårda jobbet. Det tycker inte jag journalisterna gör längre. Jag glömde ta namn. Ja, jag har tjackat lite tidningar. Såklart papperstidning. Vill se vad konkurrenterna skriver om det här. Du, Krutov och Larionov, var de här någonting att fika eller? Ingen aning faktiskt. Eller fika kanske inte har funnits så länge. Förra året var det 6-årsjubileum. Då är det stor chans att Larionov vill käka schackrute på. Absolut. Ja, men jag tar en schackrute för jag vet att det är hans favorit. Även min. Det är lite mycket men... Intressant. Vänner har tror på Sollefteå. Så då är det ganska stor chans att Brunflo vinner den. Jag tycker många journalister nu har blivit så jävla
media, jag vill vara på media, jag vill vara på TV, vill vara på YouTube, jag vill vara liksom med överallt. Jag är mer old school. Jag vill liksom verka utan att synas. Jag vill, tycker det är viktigt att jag får ett budskap att jag är på någon jävla tidning här. Kolla själv. Thomas Roos på hela jävla sidan fan, på sin egen tidning. Vad är det för jävla... Alltså, max en sån här liten bild. Man kanske står så här. Babben. Varför? Räckte väl att hon har gjort det de här kryssen? Hon har klarat dem också. Skitbra, men måste det vara på hela jävla framsidan? Här är lagom. Bild. Det är de här två. Jag tycker också lite intressant är att han spelade med Titan 4020 röda. Medan Kruton körde Montreal. Den här körde ju faktiskt jag med också. Åh, Titan Turbo. Den måste vara ett i världen. Men det är ändå sjukt att de har spelat i Brunto. Och det är än så länge ingen som har en aning varför de... Så det är en hund begravd här någonstans. Sanningen ska fram. Nu drar vi. Oops. Tjena. Tjena! Välkommen till Brunflo! Ja, tack! Du, går mycket på hockey? Puckkastartävlingens mästare. Jaha, du vinner mycket puckkastning? Ja. Vad är hemligheten där då? Det gäller då. Ja, det är lite touch alltså. Och sen ha lite bra connections med de som väljer ut vinnarna. Ja, precis. Visste du att... Har du någon om det här? Att de här har ledat? Ja, när jag träffade. Har du gjort det? Jag lärde nog att kruta. Ja. Ja. Du träffade dem när ja, de här? Ja. Varför spelade de här? Vet du? Det var ju... Larinov var väl här på någon vin-tjosan då. Lanserade någon vin. Jaha, vad vinlansering. Ja. Det var första. Man får olika stories varje gång, men ja. Det är intressant. Vinlansering. Ja, han håller på med det. Alltså, man vet ju många vinmäckar. Liksom. Det är Toscana och ja. Brunn... Förlåt, jag aldrig... Snacket går att de bodde både han och delade en trea här uppe. Ja, Kruto bodde väl här, va? Gjorde han det? Ja. Ja, det var bara en chansning. Ja, men det är intuition. Nära till då allt. Fanns det ju banker och... Allt möjligt här. Nu finns det ju ingenting. Ja, men de hade väl inga pengar kvar när de lämnade. Nej, då krutade jag eller... När Larionov drog, då fick de stänga banken. För då var det tomt i valven. Ja. Och systemet fick stänga, för de sålde inga vin. De hade ju bara Larionov och vin. Ja. Nu ringer kanske Kruto. Ja, nu ringer. Nej, det kan inte. Men Larionov kanske så ringer. Ja, visst. Ja. Det där är inte många som klickar Larionov. Han ska väl sälja på det jävla vinet. Ja. Glöm det. Du har gått på det där en gång. Ja, precis. Vänta. Fan nu då? Det är ingen is här. Det ska bli. Det är inte så jävla konstigt att jag har hållit på vägarna här. Kör med ismaskin på parkeringen. Det gör de inte på Kruto. Det kan jag säga. Nu ska jag in och träffa Stefan. Han var ju materialare här när Kruto och Larion spelade. Dessutom har han byggt rummet. Sen tycker jag att det kan bli Jämtland. För deras skohorn ser ju alltid väldigt annorlunda ut. Tjena Stefan! Tjena! Välkommen! Det är bra! Det här är Stefan. En sann jämtländsk matrislegendar som varit i föreningen under många, många år. Frågar man folk kring klubben så är Stefan alltid i hallen. Nu ska han få visa mig runt. Ja, var satt Larionov någonstans? Och Kruto var... Krutov satt ju där. Okej. Okay. I nian. Japp. Yep. Och Larionov satt där. Mitt i gänget. Ja, mitt i gänget. Kom in i... Jag ser att jag älskar när man har takfläktarna. Det är fint. Det är ja. Inte många som kör det längre. Nej. Det där är ju bra för luftcirkulationen så att säga. Ja. Den snurrar. Har du stått upp handen någon gång? När du är full speed och testat? Nej, ja. Du har velat testa? Klar. Nej. Jag var hemma med tvungen och bara... Man var tvungen att testa. Det gjorde inte så ont. Nej. Fy fan, här har du jobbat med snickarkonst. Ja. Hantverkar... Ja. Sen är det vanliga. Det här, jag förstår att den här platsen är tom, för det är den här vanliga. Ja. Och när någon har varit på toa så... Ja. Ja. Nej, man brukar inte göra tvåan där inne. Nej, det får man inte göra. Nej. Det får man får skita hemma. Ja, eller ute. Ute? Dagens spelare. Ja, det är dagens lirare bara. Ja.
Jag skriver upp lite grejer när jag... Jag ska fota lite här inne också. Jag ska bygga exakt så här hemma. Här har du hjärtat i omklädningsrummet. Det är det här som får liksom omklädningsrummet att funka. Fick det sitta någonting one-on-one här med? Nej. Ja, det är där jag. Ja. Larionov där och jag är. Jag slipar hans gräska på den här. Och gamla bettan. Det var modigt, för den här är ju ganska enkel. Det är bara att trycka på en knapp. Får man ju ladda slipen så här. Det här är mer handverk. Slipa så då. Det svåra det, ja, jag vet inte vad som är svårt egentligen. Ödmjuk. Materialen körde materialknepet ibland, att man sa jag vill ha slipat, och så vände ni på skridskorna. Sa att det var slipat och ljög. Har du gjort det någon? Ja. Det där ska jag skriva upp. Ja, det har hänt. Och då hade vi en spelare här som inte var nöjd med slipningen. Tredje gången jag tog in skridskorna hit, då startade jag bara dammsugaren och slipen. Efter första perioden frågade jag, var det bra nu då? Ja, men nu var det bra sen. Hej Mats. Här har du en som spelar med. Har du lirade då Kruto eller Larionov? Ja. Hur kände ni som spelare när de kom in där? Speciellt Larionov, för det var ju lite mera... Ja, men eller var varför? Vet du varför han var här? Ja, men han skulle väl promota någon... Eller Vine var det ju. Och sen var det väl dottern hans, hade ju någon skiva. Så du har både vinlansering och skivsläpp? Ja. Har du gott då? Vill ni smaka det? Nej, men jag har faktiskt en flaska hemma. Du har en flaska hemma? Oöppnad, ja. Raritet, den är ju värd mycket pengar. Ja. Stor bokhyllan. Den står i bokhyllan där. Du fick ingen. Jo då. Ja, den är uppdugen för länge sedan. Den ligger på panten där borta. Ja, men det står med i Hall of Fame faktiskt på hans. Gör det? Monter, ja, står mitt namn där. Fan, det är klass alltså. Det är min höjdpunkt. Det har vi självklart. Det vill träffas. Vi syns på matchen ikväll. Hej Larionovs gamla hjälm. Det är Larionovs gamla hjälm här, jag hittade den här. Det här är inte ofta man ser att domarna och vaktmästaren delar rum. Ny, fräsch, dansk design. Ja, men jävla härligt. Vad skön de var att sitta i. Varför är det här? Varför får man inte slänga den här? Det är Irons... Nej, det är en av vaktmästarnas favoritfåtöljer. Ooh, pegs. Nytt för i år. Nytt för i år? Ja. År. Titan 4020, den körde jag med. Gjorde du? Jajamän, i min början med karriär. Vad är det för vinkel? 22? 20. Så, fyra vinkel. Nu jävla tjat och Larion och grabben. Visst körde han med Titan? Jag såg det på någon bil förut. Det jag tycker också är lite intressant är att han spelade med Titan 4020 röda. Ja, det tror jag han gjorde. Turbo. Ja. Titan Turbo, den här röda. Vi stod med värmepistolen och vinklar de här jävlarna. Så man fick... Fan vad underbart. Så kan man slipa ner det här. Alltså att, men de här är ju svåra att spela med. Det var på den tiden det var lite känsla bakom när man lirar själv. Fan vad saknar... Man saknar träklubborna. Det var en gammal klubba som Kruta har haft. Han körde Cooper och så. Här är... Snyggt. Ja. Körde med det här eller? Ja. Det här var... Det här var ju... Ja, bryt inte av den. Nej, det ska jag inte. Det var inte så mycket flex. Nej. 3400 flex. Sen fick jag höra att Krutov, han filade av bladet upp till. Vi får kunna... Om du kollar så är det som en knivväg. Ja, verkligen. Det där är perfekt att haka. Här låser vi in. Lås in den där. Hur kan låna med 10 lax för Kaskola. Ja, ta det sen. Det här är Per och Jens. De är båda före detta backklippor i Brunflo och fick uppleva tiden med Krut och Larionov från första parkett. Tjena grabbar! Men det är ändå coolt att ha spelat med 2/3 av KLM-kedjan. Om man har haft en ganska medioker hockeykarriär så kan man alltid komma med den. Ja, det är inte många som slår det alltså. Jag tänkte med Larionov. Det var lite roligt för Uffe Skogen som var tränare då. Han ville ju ha... mig och Lundsten som fettes av Kassatono. Jaha, ni skulle vara dem då? Ja, vi skulle ju vara dem då. Och så hade vi då professorn som vickade på rumpan. Och naturligtvis gjorde en ryssväng innanför blå. Ja. Klassiskt. Krutov var ändå här ett helt år. Ja, det finns ju några skrönor om Krutov som
som inte är bekräftade. Det var ju liksom att... Det gillar vi i det här serien. Ja, det gör det. Inget ska vara bekräftat. Bra, ja, fortsätt. Nej, men... Grönan är ju att ICA-kortet, smörgåstårta, svensk smörgåstårta och dryck. Jaha, det var ju... Varje dag? Måndag, tisdag. Da. Han gillar smörgåstårta. Ja, han gillar svensk smörgåstårta och dryck. Det är klart, jobbar man som han gjorde på isen på den tiden, så då bränner man ju det. Tack för surret, grabbar. Tack. Jag ska bara ta en bil. Tack. Oj, nu. Alltså, Krutov är fortfarande oklart. Han snodde dem liksom lite från Östersund, vilket är härligt, samma liga. Larionov var väl mer att om man lägger ihop allt som jag har hört, Larionov vill lansera ett vin. Han säger, gör det i Brunflug, till ta om 40-20 klubbor, lira lite samtidigt. Och hans dotter ska släppa musik. Och allt det här ska göras i Brunflug utanför gamla expert som låg här. De hade ju stor grej de hade. Så lite därför kommer då Larionov och Krutov hit. Om jag sammanställer allt som jag har tagit reda på. Och nu står vi vid isen. Här är hockey för mig, alltså. Uterink. Det här. Alltså, dump här. De liksom kunde bara studsa var som helst. Man blev tacklad och så här med hjälmen så där. Kunde man inte hamna, för man hade ju galler själv. Jag kan tänka mig att det var en A-lagsspelare så här. Det här är också skönt att få i här mittstolparna. Få en tackling här, dubbelstolpe. Så ser man kvar, man har fått en bra tackling. Kunde man se liksom, ja, här är en bra tackling. Ja, fy fan, det här är... Det här är hockey. Alltså det här är ju harmoni. Här är i och för sig inga linjer heller. Men... Och låga sarger. Man kunde liksom komma och proppa så här. Man gillar det. Det är lite för ny sarg. Jag skulle vilja ha haft en tjock träsarg där det satt kvar lite tänder. Och... Men det här hönsnätet är helt korrekt. Högtalarsystemet, ljudsystemet. Spraket ljud. Som man bara inte hörde vem som gjorde assist eller någonting. Det som är nytt här, som inte jag sett förut, att det inte finns något bås överhuvudtaget att sitta på. Där sitter hemmalaget. Bortalaget sitter på liknande stol bakom där. Vilket är annorlunda tänk. Också mysigt. Om pucken åkte över så är det liksom... det är ju bara att glömma. Leta till puck där om du vill. Det här är verkligen kärlek, alltså. Varför har inte alla uterinken? Här hål. Vad heter det? Det är den där från Irland. I Brunflo finns det två profiler som sköter varsitt utvisningsbås. Det är Krutta och det är Putte. Krutta tyvärr är sjuk. Men vi ska gå och snacka med Putte. Nu, det blir en tuff kväll för han. Han ska sköta båda båsen antar jag. Och de är också ansvariga för puckkastning. Vi får snacka med honom helt enkelt. Tjena! Tjenare! Det här är Putte. Han har tillsammans med sin kompanjon Krutta haft hand om utvisningsbåsen i Klanghallen. Ja, i Gud vet hur många år. Putte har bortabåset och Krutta hemmabåset. Får man komma in? Ja, varsågod. Tacka, tacka. Varsågod. Vill du ha någonting att sitta på så får du det. Åh, vad snyggt. Tack. Ni brukar köra ihop. Ja. Varsitt, hur kommer det gå idag då? Ja, det är han som gör han heter. Han ska sitta hemma bås, jag ska sitta i borta bås. Jag brukar alltid sitta borta bås när jag hjälper till här på ishockeyn. Ja, men vad är din roll då här? Det är öppna båsdörren. Ja, och hålla koll på utvisningstider och sånt där. Snackar du mycket med någon som... Nej, det får man inte göra. Jag kan snacka lite. Ja, lite grann. Om det är någon som har varit busig, då kan man ju säga till lite. Du skärper dig till. Ja, men det så får man inte säga. Nej, jag vet. Men det är då. Jag kan ge en liten... Ja, nej, så är det. Nej, det är så. Nej, inga sådana dumheter. Nej, det är sant, det är sant. Ja, jag är ju schysst. Jag släpper ut som den där tiden ute, ja. Man måste hålla koll på tiderna. Det är viktigt. Ja. Om det inte är så att det är nästan ett friläge, då kan du hålla in båsen lite. Ja, lite grann. Han vill inte avslöja för mycket knep här. Nej, jag vill inte så. Nej, det får det man inte. Nej, exakt. Nej, men man får ju vara tyst om man inte får till sig att säga så domaren, för då åker man ju upp på läktaren.
kan bjuda dem på fika eller något. Nej, fika? Det gör jag så mycket ändå så. Ja, vad går det i paus då och fikar? Eller du? Nej, vi sitter här och fikar. Jag fikar här. Ja, där ser jag lilla fina... Ja. Var du här när Krutov och Larionov och... Ja. Då var jag här och hjälpte till också. Snackade du något med dem eller? Ja, jag kunde inte så mycket engelska men jag förstod vad de sa. En grej som jag tänkte på, puckkastningen. Ja, då får man den där ringen i mitten som man ska ha koll på. Kommer du sköta det idag? Eller? Ja. Kan jag hjälpa dig lite då eller? Det får väl om du vill, om du inte har någon. Vad har du på skorna då? Det här, det är inte några bra skor för det. Nej. Vad har du för dojer då? Nej, jag har spikskor. Oh. Det måste man ha. Men när är puckkastningen? Ungefär. Ursäkta. När jag brukar puckkasta tävlingen var? Vilka pauser? Andra är det väl? Andra. Efter andra? Ja, efter andra är det. Fan, vilken lyx. Lite sån här busschaufförsruta bara. Ja, det är vad har vi. Och tjafsar de där, då kan du bara stänga. Ja, har du inte orkat då, lyssna på nej, dem? Då stänger jag. Hej. Får jag komma och fika här sen när ni fikar? Absolut. Ja, då. Vi kanske kan ringa han under någon paus. Ja, ni kan få nummer av mig sen. Ja, men då är det ju... Vi kan få hans nummer, jag har det telefonen med. Mycket bra. Men du, vi syns snart då. Jajamän. Tack så mycket. Ja, men tack själv. Står här och väntar på coach Ryan, Brunflos tränare. Tjena! Hej! Här är coach Ryan eller? Yes. Hur planerar ni att spela ikväll då? Vinst eller? Ja, absolut. Det tycker jag. Nej, ingen konst än, va? Då skriver jag vinst här. En grej, du lirade ju själv i Brunflos. Yes. Och sen slutar du när Larionov kom. Är du ett lag? Yes. Ja. Och sen kom du tillbaka efter. Ja. Det kunde bara vara en stjärna i laget, så det var därför det snacket går att ni böt. Du och Larionov drog inte jämt. Du gillar inte hans vin. Nej, har du provat den? Nej, men vart är du från USA då? Minnesota. Aha, då är det lite likt. Ja, absolut. Jag brukar säga att Brunflo är Sveriges Buffalo. Ja, det säger vi. De säger det. Ja, ni säger också det. Absolut. Har du några ryska influenser nu? Ni har ju haft lite historia här med. Nej, start and stops. Oj, det är amerikanskt. Det är dump and chase, va? Det var bara härligt att se. Ja, det ska bli kul. Det blir lite dump and chase. Hockey har skrivit ner här. Jag har ritat upp här. Skott ner. Och sen måste jag få en bild till ledare. Här kan det till och med bli på ledarsidan. Sådär. Det är en lite tajt pressläktare. Det är... Nu är det lite mer amerikanskt dump and chase. Det kommer jag skriva upp nu när jag sa det sådär bra. Det var jävligt bra sagt. Om jag får säga det själv. Ja, men jag vill ta det utvisning direkt. Nej, du är linjedomare. Du håller ett offside. Okej. Okay. Jämtlands bästa domartrio. Ska jag ta kort på. Kom på mangen. Ordning och reda. Det var snabbt. Varsågod. Det var väldigt snabbt. Senap, ketchup. Du måste ta i lite. Jaha. Läsk, burk. Jag skulle, däremot skulle jag kunna ta en kaffe. Svart. Som natten. Tack. Det ska vara varmt och det ska vara svart. Hett som helvete och svart som en månlös natt. Så, exakt så. Ja, det är fint att heja klacken på. Vimpel! Vimpel!
Här har ni grabbar. Eller hör eller? Det blev inte så mycket kvar. Jag har lite kaka kvar. De snodde mycket. Ska du ha en? Ja, tack. Du hade inte så mycket att göra. Det var bara en utvisning. Ja, men man måste ha koll på klockan. Man kan inte bara sitta och titta på något annat. I min bok är det 5 av 5 hittills. Jaha. Och det är väldigt bra. Ja, det är jättebra. Tack då. Nu ska jag gå ut på isen och borra. Jaha, nu ska du inte borra här. Det är galet. Hela hallet har skrikit putte. Jävla kung alltså. Han borrar mål och öppnar motståndarnas utbytesbåt. Och är liksom en av de största legenderna i hallen. Det är fint. Och då är inte hans parhäst här. Han, nu snor han åt sig all glory här i och för sig. Men vi kanske kan ringa han under någon paus. Ja, ni kan få nummer av mig sen. Så. Hallå? Tjena Krutta, Fimpen. Hej, Christer heter jag. Men nu är det puckkastning. Jag tänkte jag ska hjälpa dem lite där. Ska jag tänka på någonting då eller? Ja, det är den som är närmast mitt punkten. Okej, alltid tar vi den. Ja, annars kan du ta hjälp av Putte. Det är inte så mycket mer jag behöver tänka på eller? Nej, det är den som är närmast. Ta det lugnt och ta hand om det Krutta. Ja, ha det så bra. Ha det bra, hej. Ja, hej då. Ja, det var ändå, ja, men bara tips. Ta den som är mitten, det vanliga. Det var ändå skönt att få snacka med Krutta lite. Det ser man skulle vilja sätta honom. Men han verkar vara på bättringsvägen, vilket känns bra. Nu ska jag gå ut och göra ordning för puckkastning. Alltså jag kommer inte göra så mycket. Jag kommer bara rygga Putte hela tiden. Jävla propp! Nej, in. Han var på väg in redan där. Ja, du fick vinka tillbaka. Det får man inte. Nej, exakt. Det är fusk. Men kliv av. Ja, lägg han där du. Bara att de kliver av de här domarna någon gång. Att så inte få något i huvudet? Ja. Oj, oj, oj. Tre, två, ett, slutkasta. Ska han med dig? Och en väldigt domare är såklart Putte! Stora plån! Vi går med och filmar han här. Vem är det som vinner här? Den här ser ju rätt nära ut. Jag vet inte, väl du. Det blir ingen vinst. Det blir ingen vinst. Jag vet inte vad som händer här. Vad hände? Vinnare är nummer 90, Maria Lurén! Stora plån! Det var hektiskt där. Det var väl rätt det där? Jaha, jag var rätt. Ja, men du viftade bort det också. Ja, jag gjorde det här. Ja, mycket bra. Ja, det betyder bara att det är sluttjafsat. Ja, nu är det sluttjafsat. Exakt. Det där gillar man ju, att den är tydlig. Ja, men det ska man vara. Ja, det ska man vara. Helt rätt. Mission accomplished. Step by step löste jag gåtan. Det var inte svårare än så här att gräva fram sanningen om Krut och Larionov. Vin, skivsläpp och smörgåstårta. Från och med nu kan ni kalla mig hockeyns Janne Josefsson. Och jag antar att Uppdrag granskning snart lyfter luren. Stefan, tack för en fin rundtur och lektion i slipningens ädla konst. Hoppas du får tag i någon mer flarra av Larionovs vin. Nästa gång jag är uppe får vi gå på Janne Schaffer. Och tack Jens och Per för era stories. Det var mumma för en journalist. Och tack alla andra intervjuoffer. Ingen nämnd, ingen glömd. Putte, det var riktigt fint att få hänga i båset med dig. Vid nästa besök hoppas jag att din parhäst Krutta är med också. Även om vi fick surra lite i telefon. Tillsammans med Betssons idrottsfond så skänker jag 20 000 kronor till er och klubben. Du kanske kan digitalisera luckan eller öka på fikabudgeten. Schackrutor till exempel. Jag kommer sakna uterinken. Men nu ska jag hem. Nästa stopp, Haninge.
ej undanröjd bajsrand trots tillgång till borste. Ja. Det är ju, borsten är borta, kommer man ju undan där. Du har lagt av en 10-15 år här, men ja, du blir alltid tillbaka tjatad. Klas, skulle du ha koll på det? Skulle du ha? Sen morsan, har du betalt? Nej. Frejsa. Nej, vilket jävla intro. Det är bara att de kör senapsgas. Det är kanske enda laget i ligan som gör det. Ja, absolut. Det här är sjukt.